om det är svårt. Var det bra fram till stopp eller? Nej. Okej. Okay. Det var ju skitbra. Hjärnspök. Det är svårt att vara exakt med att du blir taggad och allt. Ja, men nu var du duktig Engström. Jag tror att du vet snäppet. Mm. Bra, sitt ner. Fan ska man få till när det är fredag från? Ja, det är fler saker. Det är en del av låt. Det är svårt att få till alltså, trummorna. Det ska ju vara jävligt bra. Ja, men det, jag tycker det är ju bra. Jag hörde något, jag hörde ett ställe tror jag det var lite så där på mot kaggen. Det blir bättre och bättre. Kör god till då. Fy fan, det är lite så här. Ska vi ringa för någon annan eller?